Så, kör nu. Bra. Hej, idag ska ni få se när jag möter min kusin i tecken. Part 2. Nu kör vi. Som ni kan se vann jag. Jag är Eddie bara som ni vet. Varför sa du det? Och där vinner King. Yes. Ja. Jag hör inget. Och part 2 vann Lukas. Ja. Och nu ska ni få se när vi kör en gång till. Det är bara sista nu. Denna video kommer vara ganska... Vad är det? Vi filmar, Victor. Vi filmar, vänta. Vi filmar, du får vänta. Tyvärr, men jag kommer sen. Filip, får jag säga en sak? Ja. Förlåt för att den störde. Vad sa du? Jag tänkte säga förlåt det för att den störde. Denna runda vann King. Han har inte vunnit, men... Gud, de kan se det. Kan du sluta göra vissa kletar? Vad är det där? Jag vill göra vissa kletar, då vinner jag. Det är för du fuskar, ja. Och där vann fuskaren. Sista rundan, vi kör sista tre rundor kör vi, part 2. Bara så ni vet, han är King, är fuskaren. Han fuskar, han gör värsta vissa kletan. Vissa kletan, ja, vissa kletan, ja. Där pratade, ni vet inte vem det är, men det han är... Han var så ful. Det heter mitt, ja. Så sluta fucking fuska. Där använder fuskis en sin attack. Fuskis! Och där var fucking fuskisen. Emotional damage. Emotional damage. Men ska Vem ska vinna nu? Vänta, jag behöver bara finna nu. Ska din mamma vinna eller? Sluta fuska din jävel! Emotional damage! Jag fuskaren, jag är han här, bara så ni vet, jag ljög. Han här fuskaren är Eddie, jag vann. Exakt, jag är det var vår video idag. Ja, hej då! Fuskaren, han bara fuskar lite. Ja, snälla prenumerera och gör en kommentar. Jag hoppas ni gillar den här videon. Hej då!